För oss alla är Agneta Sjödin, 56, en av de absolut mest rutinerade och älskade programledarna i svensk tv-historia. Genom åren har hon lett program så som exempelvis Fångarna på fortet, Agnetas nyårskarameller och Let's Dance, där hon faktiskt också deltagit. Nu senast har hon också lett Bingolottos sommarkvällar tillsammans med Casper Jeinbrink. Agneta Sjödin började sin karriär som bland annat ljustekniker på teatrar och inom tv-produktioner. 1990, blott 23 år gammal, blev hon upptäckt av den numera saknade Adam Alsing. Han behövde en kvinnlig programledarkollega till programmet Tur i kärlek, och Agneta fick jobbet. Men någon större tur i kärlek tycks inte stjärnan ha haft när det kommer till privatlivet. I januari 1997 förlovade sig Agneta med Niklas Strömstedt. Året därpå fick de dottern Maja Strömstedt. De gifte sig aldrig och 2001 valde paret att gå skilda vägar. Året efter, alltså 2002, förlovade hon sig på nytt, men inte heller den relationen höll särskilt länge. 2006 förlovade Agneta sig med ungdomskärleken Per Alkebäck, och de gifte sig samma år. 2009 valde de dock tyvärr att skilja sig. Sedan dess har hon haft ett förhållande med en finansman, vilket tog slut för omkring 4 år sedan. I en intervju med Expressen från december 2022 får hon frågan om hur det står till med kärlekslivet. Får jag fråga om kärlek? Jag visste, du bara byggde upp. Ja, det kan du göra, men jag har inget att berätta, så att. Ja, det var inte så kul. Inget kul svar. Dejtar du? Nej, inget kul svar, säger hon till Expressen. Men Agneta Sjödin har ett sunt förhållningssätt till kärleken. På senare tid har hon valt att fokusera mer på sig själv. Till Expressen har hon sagt. Jag har en fantastiskt fin kärleksrelation med mig själv. Det är jätteviktigt att älska sig själv. Det gör en mycket lugnare och tryggare, och man blir en härligare medmänniska om man har den där kärleken inom sig.